tamam dediğin gibi haber. Så, nej det är inte. Jo det är inte. Men vad fan då? Det kommer hela den överklädd efteråt. Ja precis. Men den har vi inte hoppat över. Det är vilket dåligt hus det är. Jag är glad att jag fixat till håret idag och sminkar mig. Håll käften! Prata inte om smink. Det är bara jag som har rätt att göra det. Borta är den här då? Ja, det var det där diplomatiskt sagt? Var det sagt inget? Jag har borta den. All right. Det är klart jag gör. Right. Jag hade perfekta tänder sist. Sist? Det är lång tid. Nej, det är klart inget. November. Det här är klartecken, det är ett klartecken. Koka. Vasari! Avasetipon! Kom ihåg min första Vasari, Avasetipon. Ja, fan vad jag sög. Mate! Mate! Surma! Men jag visste inte vad man skulle göra ju. Det var ju så jävla länge sedan. Det är svårt att vara judodomare. Vad är det då tävlingar? Stor. Varför?